Ja, han i fabriken, alltså vid hisschaktet, vad kallar det då? Det är två stycken i hisschaktet. Ja, två. Okej, okay, jag springer ut igen på nästa högsta våningen. JB, jag kommer österifrån. Nu plojar vi. Någon pickar du? Någon plockar du pengar? Jag kommer också röra mig säkert. Vi måste ta höjd här. Jag håller än så länge. Är ni er våning? Okej, eller? Ja, men det är någon utanför fabriken tror jag. Jag kommer hisschaktet nu. Hans, är du på våning två? Ja. Åh jävlar, vad jag vill ha på att träffa dig. Värre, vi ska upp en våning. Ja, men bästa våning är... Ja, men okej, okay, okej, okay, vi gör detta. Då är vi tur. Go, go. Kör vi, jag tar täta. Säkra. Nej, jag kommer inte förbi, jag måste ta bort säcken. Fortsätt säkra, Godan! Jag är på sniper som släpper nu, så vi måste ut och ta... Nej, fuck, du gjorde så jag blev uppäten nästan. Nej, stå här, Daniel, stanna där. Nej, var med nu, Så, jag hann. Jag är på Odo. Jag fick absolut utanför. Ja, jag tror att han är... Johan, tar du ena liket så tar jag andra. Wow, PSK kommer. Wow, det var mot oss. Det var in hit. Ja, vi är fyra här. Jag tar den här stora. Ja, en till. Fan, alltså, jag är ganska stor. Nej, han är ganska stor. Gigantor. Nej, jag tror att fan var han. Vi får bekräfta att han är något här. Nej, han är borta för Gigantor. Borta för ja. Kolla där, får ni. Borta. Han löper höger. Han är död. Snyggt. Det är grönt, det är grönt. Fan vad clean. Clean! Kom. Erik, yes. Jag hoppas vi på det bästa, 50, det kommer så mycket fordon nu. Du och jag, du är uppe där, jag är så skadad. Ring mig bara. Oj, nej, jag vet inte vart jag ska springa. Oh. Nice. Det är fler, de är många, du vet. Okej, min ammo bara försvann. Sjukt. Lever du? Ja. Fick jag. Fan, hur många har vi plockat? Nej, det är inte bra. Ja, jag fick han. Oj, jävlar. Så ska okej, 100. Jag har typ ingen ammo kvar nu, så nu blir det väldigt, väldigt tajt. Så jag är så jävla skadad. Ja, TC på Stalwin. Är
fortfarande dag eller? Nej, becksvart. Det var ju kul att det här var det. Det är på gång, ja. Jag är så skadad. First, ja. Yeah. Du fick kolla, okej. Okay. Nej, ja, vi fick kolla, okej, okay, vi dör på first. Mumbas. Mumbas. Är vi kvar igen? Erik 50. Han är rädd om hela tiden. Jag vet, han är på väg in hit, jag ser att han springer nedanför nu. Han springer nedanför. Han är vid containern var han här nere. Själva trapphuset. Han är fortfarande i containern som är utanför. Wow. Han är i det förrådet som är nedanför. Ja, jag vet. Fan är jag sån så. Han ska inte. Ja, det här är ju verkligen between a rock and a hard place. Här är fan fucked alltså. Vakna till om du är där. Ja, okej. Kommer två grabbar kommer hitåt. Ingen H, ingenting. Alltså hur många är de? De fan som myror. Jag behöver slut på ammo med. Nej, så vi skjuter oss ut härifrån eller? Flyktväg söder. Urke eller ja, Erik? Ja, skulle jag nog säga. Ja, flyktväg söder så täck. Så kör vi som äkta Navy Seals nu då. Wow, jävlar! Ja, de är helt roligt. Oh my god. Nej, vi kör utåt. Vänta, jag ska se vad kring honom. Vem slängde HE? Måste ut härifrån. Är du eller vem slänger? Gick du ner eller? Nej. Nej, jag gick ner. Ja, nej va. Så, nu tar vi oss härifrån. Jag är så jävla rädd för den här. Vänta, kommer du förbi? Han är långt bak nu, jävla långt bak han är. Någon som har medikit? Ja. Skulle kunna offra. Vart någonstans hade vi den här snubben som hade 310 någonting? Lägger det i din backpack, två stycken. Ja, jag ja, jag vet. Tyst. Eller inkommer. Akta er från taket nu. Nej. Robert, ja. Bort från taket, jag har en titankarm igen. Så jag har en toa till och med. Kör vi gubbar. Kämmel eller? Du kan låsa på... Träff, åh oh, jävlar, han måste gå ner nu va? Och kolla vad han går ner. Han går ner sin helvete. Han är inte. Åh vad gött, boom, hejdå. Okej, okay. jag köpte sikten. Folk innanför.
vi i underläge nu då, utan det verkar vara väldigt många som är uppe med. Är ni sugna eller? Ja. Är alla redo? Vi går nog ganska och sen bara går vi bort till träningen. Bara håll någorlunda avstånd så tar vi det. Jag tar täten, jag tar första. Mot kantstolen först. Ja, jag håller. Nej, skit i den, vi får köra vidare. Gå förbi mig, ni som jag håller bakåt nu då. Så tina ni är redo att täcka mig. Ja. Yep. Redo. Byter vi. Ja, han är ett. Den, ja okej. Okay. Upp på linje då, gubbar, slösar vi detta. Robert, Urkel är redan framme. Ja. Vi måste fram nu. I lastbilen, alldeles bredvid. Någon som har HE. Ja, han avancerar. Åtta. Slösar vi honom där. Oh. Där var mot dig. Det var nere från stan. Jag langar också. Jag langar en HE, jag langar en HE. Jag langar en till HE in i stan. Hur var det vid lastbilen? Tog vi honom eller? Lastbilen är nog inte död, nej. Håll i ryggen. Ska vi försöka skjuta oss ut härifrån och läsa att vi inte bara stannar? Ja, men ja. Han ligger. Hur ska vi behöva hus? Vad fan? Vilket hus är det? Är det? Det är mig. Det är mig. Jag slänger en HE först. Jag håller koll. Kan ni gå på 20 minuter? Nej. Han är precis vägg i vägg med mig. Vägg i vägg med mig, jag behöver hjälp. Kom. Vägg i vägg med mig. Han löst. Sjuk, jag ser en. Vad sa du? Granat ligger mot honom. Någon skjuter långt bort också. Han är där. HE ligger. Han rör sig på södra sidan av skiten. Men det fick han i trappen sidan. Där var någon utav er. Nej, jag tror inte. Jo, någon har dödat honom fast han är död. Jaha, sorry. Var kommer de här skotten alltså, på? Listerman måste ju okay, en vid mig. Han är bakom ett litet skjul i den östra delen. Okej. Okay. En är död för mig! Jag fick hjälp av... Åh, jag fick honom non-scope. Detta är Faction som heter. Granat ligger, någon kan stänga granat. Jag. Till när ni använder sprängämnen. Jag langar HE. Viktigt som fan att vi outar det när vi använder sprängämnen. För det är livsfarligt på alla annars. Där, han är vid mig någonstans. Is någonstans, jag skjuter. Jag träffat honom. Han död. Det är fortfarande rätt. Vem som skjuter tungt där uppe, är det finans? Ja, det är jag. Jag ligger långt bort, tänk på det. Ja, ja jag hade rört mig om jag var du nu. Ja, jag ska dra en lämning här bara. Vem laddar dem? Jag laddar dem. Jag kommer rotata till kullen... Jag är på norra sidan nu, bara så ni vet. Så om jag faller så är jag på norra sidan, norr om muren. Yes. Jag ser dig nu. Kolla nu öster, jag tror att det är där med om de är något alltså. Öster eller så är de söder om ganska, de kan de vara också. I skogen där. Nej, jag ser honom. Kontaktfält. Jag ser honom. Andra sidan min mur. Lyssnar du, 93 grader. Kommer grann, kommer. Någon ute på fältet också, Johan. Skjut honom. Ja, jag vet. Han backar mig. Han är fett arg. Han springer. Och någon är nära dig i mitt. Ja, jag är död. Fuck också, vad många de är öst alltså. De är 3-2 öst. En är på mitt liv nu. Barn skjuter långt emot.
Någon skjuter långt ifrån. Han är långt ifrån. Han är långt ifrån. Ist ut med den jävla granen. Han är i fältet. Han är... Okej, han vid dig. Han vid dig. Någon nära mittlik. Någon nära mittlik. Vad är Dark Dog där det behövs? Jag kan sniper ordentligt. Robert, håll koll där. Ja, jag släckte dem. Ja, men det är på skadet. Bra jobbat, bra jobbat, jobbat. Men det ska vara en close. Det var han som dödade Erik. Erik, du dödade. Du fick ju med någon i ditt. Ja, men det var han som var vid dig, tror jag. Det var han som var vid dig. Jag återkommer. Han är ute på fältet någonstans till din vänster, Göran. Jag ser honom. Han är en 30 kort från Erik mot berget. Längs med vägen, typ. Öst om Eriks lik. Ser lite backen ner. Där satt han. Där du tittar nu, typ, Göran. Här kommer vi. Wow! Nej, någonting bara dödade mig. Alltså, jag vet inte. Ja, men det är han. Ja, det är han. Jag säger vad han är. Säg vad han är igen. Öst om Eriks lik. Så är det en kulle neråt väg, alltså backen går neråt där. Mot vägen. Jag slänger HI. Den måste mycket, mycket lasten längre. Kommer från mig, lasten kommer från min riktning. Snälla ljus nu för guds skull så man kan bara snipera ordentligt. Vänta, vi har så här, kontroll G. Nu rör sig, lägg upp samma ställe du la nyss. Lastbil kommer in nu. Lastbil kommer in mot fabriken nu. Kasta granat. Granat kommer. Jag kastar en till HI. En till HI kommer nu. Fuck, han är efter mig. Folk kommer in på compounden från västlig riktning nu. Vi är på väg in, jag kan inte göra någonting för det är massa skit i vägen. Det börjar bli dag, Johan. En borta, inne i compounden. Det var han. Rösta. Det är fler. Det är en lastbil tvärt emot på andra sidan som vetter mot mig. Ja, men då kan ni ta oss på resten, riktum. Robert kan göra det, jag är här borta och försöker arbeta med Johan. Det här är inte bra. Jag laddade. Let it be. Ja, precis. Johan, har du koll på grabbarna grus? Ja. 80. Jag ser som fan, jag ser inget som rör sig, men jag är rädd att han ska vara ut, en bit ut. Jag ser spelaren. En är vid mig. 8. Johan, kör vi. Jag täcker dig nu alldeles strax. Ja. Ni som är out om det är någon i cirkeln måste vara. Ja, det är en cirkel lite. Fan, det här var inte. Eva med dokumentet. Ah! Och kullan blir den norra kullan. Jag kommer måste springa in genom staket. Där kullan. Norra kullan. Det är på fabriken upp där norr och så till höger sidan där ni släppte kom skottet på. Erik försöker på honom. Erik, på mig. Vi kommer. Det är affären typ. Men det är under man får upp i någon ställning i varje, tror jag. Ja, men de kan se det här. Stämmer, han är på bil. Ja, jag springer. Det kommer bil från mitt håll nu också, så nu vet det. Jag kan inte... Åh, jävlar! Någon satte jag mig. Jag kan fan inte döda honom. Jag åkte ner med. Ja,